Häng på! Vi har ju även en verkstad där vi så att säga sätter ihop olika konstellationer för att kunna göra lättare under spökjakterna. Det är forskare som har hört av sig till oss från hela Sverige. De skickar in sina idéer. Som, det låter ju riktigt så. Så gör vi verktygen. Ja, så ni gör verktygen, alltså spökverktyg, och sen säljer ni det, eller? Vi kanske ska starta en webbshop. Vad ska den heta, Matti? UAS webbshop. Det är ett jättebra namn. Jag tycker det är bra. Ja, det tycker jag är jättebra. Det framgår att det är vi som har webbshoppen då. Ja, det är jättebra. Det är liksom det som är tanken med namnet. Ja, det är tanken med namnet. Och vi kommer ha ganska stora försäljningar räknar vi med nästa år. Vi räknar med bland annat Långe EMF som vi har döpt en ting. Långe EMF, den kommer sälja i kanske 100 000-tals exemplar. Jonas har redan satt upp festen om jobbet. Vi ska visa ja, det. Ja, ni får visa det. Ja, det vi kanske ska ta och visa det kanske redan idag. Men nu är jag jättenyfiken och intresserad av antalet våra tittare också över alla de här nya instrumenten som ni tillverkar och ska sälja. Jonas, vad har vi för någonting till att börja med? Vi ska börja med att visa en... Många har ju använt en EMF och då har vi kommit på en mät-EMF som vi kallar den. Och jaha. Visa det bra. Ser alla det här? Ja, jag tror de ser. Nu är det så här. Den här EMF-en knäpper man igång som vanligt. Och då visar han kanske flera prickar. Ja, om ett spöke. Ja. Men det är ju en vanlig EMF, alltså på en tumstock. Ja. Kruxet med det här är ju liksom att när EMF-en ger utslag så kan man vika ut tumstocken. För att mäta spöket. För att mäta spöket hur långt det är ifrån. Jag kommer vara spökfigurant så ska vi visa här. Ja, ja. Ja, jag kan vända mig så här. Nu är jag spöke. Så. Nu ser Jonas att jag är 3 meter lång. Ja, fast hur... Alltså, om den går upp på... Hur vet du att spöket står där? Ja, alltså... Jonas, du står i bild. Kom in i bild. Men det är en uppfinning ni har hittat på helt själva. Ja, men alltså... Man får ju tänka på att när man kör spökjakt så är det ju mörkt, ja. Och alltså, jag har ju sån känsla, va? Att jag kan ju känna när det bara blir stopp här, va? Ja, och då står spöket där. Ja, och då noterar vi... Ja. Du sa 3 meter lång. 3 meter var. Ja, 3 meter. Nu är ju inte det här riktigt 3 meter. Och tumstocken är ju bara på 2. Ja, men jag läste fel. Okej. Det kanske var 2 meter. Ja, 2 meter. Och då... Men får jag avbryta och ställa en fråga? Är inte det där en sak som man lätt kan tillverka själv? Det kan se ut som det otränade ögat, men... Det är inte alla som kan använda en mät-EMF. Nej. Utan vi kommer att ha kurser också. 3000 spänn kommer vi ta för. 3000 spänn, och då ingår tumstocken. Och korv med bröd, eller vad? Mos. Mos. Korv med mos också. Ja, som vanligt. Som vanligt. Det var första, men det är väl klart att man kan utveckla den här, men vi kan inte ha längre tumstock. Det går ju inte att ha en tumstock som är 8 meter att springa omkring med. Nej. Men vi tar nästa grej.